Välkommen att fira långfredagsgudstjänst med oss i Ekumeniakyrkan i Töcksfors. Långfredagen handlar om när vår Herre Jesus Kristus får gå igenom ett obeskrivligt lidande för att sedan dö på ett fasansfullt sätt. Och han gör detta för vår skull. Rent mänskligt skulle detta vara det största nederlag man kunde göra för den fantastiska verksamhet som Jesus nyligen hade påbörjat. Men Jesus var trogen det uppdrag han hade, och han gick som ett lamm in i en offerdöd som var nödvändig för vår frälsning. Anna Gustafsson kommer att predika för oss, och vi får sång av Jannike Karlsson, Anneli och Torbjörn Svahn. Varmt välkomna till er. En av våra medlemmar har fått flytta hem till sitt himmelska hem. Ingrid Andersson avled den 18 mars i en ålder av 92 år. Hon var född den 19 april 1928 och blev medlem i vår församling den 5 september 1993 på flyttningsbetyg från Spånga frikyrkoförsamling. Vi läser från psalm 23, de första fyra verserna. Herren är min herde, mig skall inte fattas. Han låter mig vila på gröna ängar. Han för mig till vatten där jag finner ro. Han vederkvicker min själ. Han leder mig på rätta vägar för sitt namns skull. Om jag och vandrar i dödsskuggans dal, fruktar jag inte ont. Ty du är med mig, din käpp och stav, det tröstar mig. Vi ber. Tack Herre för Ingrid, för vad hon har betytt för sin familj och för sin omgivning. Tack för att du sökte henne och tack för att hon fann dig. Vi ber att du ska ge styrka till de nära och kära. Låt dem få uppleva din närvaro på ett speciellt sätt. Vi ber i Jesu namn. Amen. Kom och möt mig där.
Vi ska läsa ett bibelsammanhang från första Korintierbrevet 2, 1-10. När jag kom till er bröder var det inte med förkrossande vältalighet och vishet jag förkunnade Guds hemlighet för er. Det enda jag ville veta av när jag var hos er, det var Jesus Kristus, den korsfäste Kristus. Jag var svag och rädd och full av ängslan när jag uppträdde inför er. Mitt tal och min förkunnelse övertygade inte med vishet, utan bevisade med ande och kraft. Er tro skulle inte vila på mänsklig vishet, utan på Guds kraft. Vishet förkunnar vi för de andligt fullvuxna, men inte en vishet som hör till denna världen eller denna världens förgängliga makter. Vad vi förkunnar är Guds hemlighetsfulla vishet, som var fördold, men som redan före tidens början av Gud var bestämd att leda oss till härlighet. Den kände ingen av denna världens makter till. Om de hade känt till den skulle de inte ha korsfäst härlighetens Herre. Vi förkunnar, som det står i skriften, vad inget öga har sett och inget öga har hört. Och ingen människa anat det som Gud har berett åt dem som älskar honom. Och för oss har Gud uppenbarat det genom anden. Ty det är anden som utforskar allt, också djupen hos Gud. När jag var ganska ung hade jag svårt att förstå hur kan det vara möjligt att det Jesus gjorde på korset kan ha betydelse för oss idag. Jag kom till tro lite senare och lärde mig saker. Och jag tror att jag förstår vissa saker lite mer efterhand. Mycket bilder ser vi i Gamla testamentet och Jesus gick in och uppfyllde dem. Men samtidigt fick jag också uppleva djupet i detta som Jesus gjorde. Så jag vet inte, det var oerhörda sanningar och vidder som öppnades. Jesu försonande väg för oss, det är oerhört mäktigt och stort. Vi läser ytterligare en vers ifrån första Petribrev 1:12. Det uppenbarades för dem att det inte var sig själva utan er som de tjänade med sitt budskap. Detta har nu kungjorts för er av dem som i helig ande sänd från himlen kommit till er med evangeliet. Detta som änglarna längtar efter att få blicka in i. Jag tror att änglarna ser så mycket mer än vi ser. Och de förstår många saker som vi inte förstår. Ändå så förstår inte änglarna detta mysterium, denna hemlighet som frälsningen är. De önskar få veta det. Men Gud har gett oss av sin ande och han kan uppenbara det för oss. Det som vi behöver. Vi ber. Tack Fader i himlen för din kärlek till oss. Att du sände Jesus Kristus till oss för att vi skulle bli räddade och få evigt liv. Tala till oss Herre genom resten av gudstjänsten. Öppna våra hjärtan i Jesu namn. Amen. Vi har lite pålysningar. På påskdagen, söndag, kan vi se en gudstjänst via YouTube från Pingstkyrkan i Töcksfors. Då får vi en predikan på engelska av Getu Ayalev från Etiopien. Och så blir det sång på svenska
och det är av Matilda Röjdemo och Ingrid Axelsson. För övrigt vill jag hänvisa till Pingstförsamlingens och Equmeniakyrkans Facebook-sida för aktuell information. Jag ska under den här långfredagens gudstjänst läsa ifrån Markus evangelium, det 15 kapitlet. En man som just kom förbi på väg från landet, Simon från Kyrene, far till Alexandros och Rufus, tvingade att bära hans kors. De förde Jesus till stället som kallas Golgata. Det betyder skallen. Där gav de honom vin med myrra. Men han tog inte emot det. Det korsfäste honom och de la hans kläder mellan sig genom att kasta lott om dem. Det var vid tredje timmen som de korsfäste honom. På anslaget med anklagelserna mot honom stod det judarnas konung. Tillsammans med honom korsfäste de två rövare. Den ena till höger och den andra till vänster om honom. De som gick förbi smädade honom och skakade på huvudet och sa: du som river ner templet och bygger upp det igen på 3 dagar, hjälp dig själv nu och stig ner från korset.
Likaså gjorde översteprästerna och de skriftlärda narr av honom sinsemellan och sa: andra har han hjälpt, sig själv kan han inte hjälpa. Han som är Messias, Israels konung, nu får han stiga ner från korset så att vi kan se det och tro på honom. Också de som var korsfästa tillsammans med honom skymfade honom. Vid sjätte timmen föll ett mörker över hela jorden och varade till nionde timmen. Och vid nionde timmen ropade Jesus med hög röst: Eloi, Eloi, lema sabachthani. Det betyder: min Gud, varför har du övergivit mig? Några som stod intill hörde det och sa: han ropar på Elia. En av dem sprang bort och fyllde en svamp med surt vin, satte den på en käpp och gav honom att dricka och sa: låt oss se om Elia kommer och tar ner honom. Med ett högt rop slutade Jesus andas. Och då brast förhänget i templet i två delar, uppifrån och ända ner. När officeren som stod vänd mot honom såg honom ge upp andan på det sättet, så sa han: den mannen måste ha varit Guds son. Längre bort stod några kvinnor och såg på, och bland dem var Maria från Magdala och den Maria som var Jakob den yngres och Josefs mor, Salome. De hade följt med honom och tjänat honom när han var i Galileen. Och där var många andra kvinnor, de som hade gått med honom upp till Jerusalem. När jag läser texterna under påsken, och framförallt texterna på långfredagen, så undrar jag om jag någonsin kommer att förstå djupets innebörd av Jesu död på korset. Vad innebär det när man hör orden: Jesus dog för dig? Jag möter dem varje gång jag tar nattvard. Jesu Kristi kropp för dig utgiven. Alltså, Jesus dog för dig. Jag har nog alltid varit fascinerad av oväder. Jag kommer ihåg en gång som barn hur jag och min syster blev utdragna ur vårt hus hemma av vår mamma. Och hon satte oss i en bil med gummistövlar på, och som skydd för blixtrar och åska som dundrade över vårt hus. Och jag vet inte hur många gånger jag har stått på vår egen veranda hemma och tittat söderut. För konstigt nog så är det ofta därifrån ovädren kommer. Jag kollar på molnen som hopar sig, hur det svarta mörka täcket på himlen successivt kommer närmare. Och när det är riktigt nära, innan det drar igång, så är det som att allting tystnar för en stund. Vinden blir helt stilla för några sekunder. Fåglar tystnar. Djuren hemma går in i ladugården. Det är som att hela skapelsen förbereder sig för vad som ska komma. Och i nästa stund så brakar allt löst. Vinden är tillbaks. Och på himlen kan jag ibland se ett skådespel utan dess like. Någonstans inom mig så kan jag på ett sätt associera till händelser bakåt i mitt liv. Tillfällen då man anar att det är någonting som snart kommer att brista. Någonting som snart kommer starta ett oväder. Och det är som att man för en stund stannar upp. Tar in och tänker, och nu anar man att det är på ingång. Men vad gör man då med det? Och det här just vid den här tiden och stunden som jag förundras och kan tänka: undrar om jag någonsin kommer att förstå djupets innebörd av Jesu död på korset. När Jesus föddes i Betlehem fylldes himlen av änglar som lovsjöng och ärade Gud. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias. När Jesus dog i Jerusalem
blev dagen mörk och ett oväder kom över Golgata. Och ur det mörker ropar Jesus: min Gud, varför har du övergivit mig? Jesus kom för att uppenbara Guds ljus för oss. Men han kom också för att ta bort människors mörker. Och hur gjorde han det? Jo, men genom att göra det han gick under, just i korset. I det rop som Jesus ropade på korset för hela mänskligheten. Han gjorde det för varje rop vi människor ropar ut i nöd. Varför har du övergivit mig, Gud, mitt i den svåra stunden? De första kristna som fanns runt Jesus och som såg honom några dagar innan rida in i Jerusalem, där han hyllades som en kung. Och vilken otrolig enorm utmaning de första kristna hade att på ett sätt omvärdera vad makt är och genom vilket sätt Jesus segrar. De som levde i en tid där korset som användes av romarna var till för att visa och skrämma människor om att försök inte ens att drömma om en annan värld än den som vi har byggt upp här. De som protesterade spikades upp på ett kors för att också genom detta visa att det är vi i det romerska riket som har kontroll. Av rädsla och hot tvingar man människor att stanna på sin plats och inte ens våga tänka eller drömma om någonting annat. Detta händer inte enbart på den romerska tiden vid Jesu död. Detta är nog något som både du och jag kan känna igen oss i. Både i våra egna liv, men också i större sammanhang. Detta att hamna i en situation att man av rädsla så tystnar man och fogar sig i ledet. Och man inser efter ett tag att man inte längre vågar säga vad man egentligen tänker och tycker. Detta kan ske i kompisgrupper, kan ske i arbetslag, i styrelse, i familj. Att hamna i en situation där maktmänniskor som ofta bär på en skam, som genom kontroll och styre inte vill avslöjas, vill få kontroll över ett arbetslag, över en situation eller något annat sammanhang. Där man successivt inser att man själv blir mer och mer tyst och man tappar sin egen åsikt. Men vi ser också nationer som styrs av makt som tystar ett helt folk. Och där människor som försöker uppmärksamma det blir tystade på olika sätt. Ibland till och med döden. Roland Spjut skriver i sin bok Om Gud och allt annat: korset är en konfrontation mellan två totalt olika riken. Det ena riket tror på våldet och på att straffa och döda allt som hotar ordningen. Men Jesus avstår från att besvara våldet med fysiskt motstånd. Och han vägrar att möta folkets och sin domares hat med vrede. Hans rike utmärks ända in i döden av kärlek, fred och barmhärtighet. När Jesus dödas så dras allt han stod för ned i dödens mörker. Men i denna mörkrets kraftsamling visar sig ljuset omöjligt att släcka. Ibland hör vi förklarat hur Jesus är Guds offerlamm. Det tar oss tillbaks till Gamla testamentet och kopplingen mellan blod och liv och hur nära de var förknippade med varandra. Den starka övertygelsen människor levde i att allt liv är Guds gåva. Och eftersom då livet är Guds gåva så är det heligt. Därför kan man läsa om offrandet av djur,
hur människor skulle behandla blod i samband med offer. Detta var ett sätt att rena människors orenhet och synder. Genom att offra, visa på livet och hur livet är starkare än människors orenhet och synd. Därför blir Jesu blod kanske också den starkaste symbolen för Guds seger. Jesus är ett med livets Gud och därför är Jesu blod starkare än döden. Detta får vi påminna oss om varje gång vi tar nattvarden. Om Jesu kropp och blod som offrades för hela mänskligheten. Varför ändå korset och döden? Våld finns ju inte hos Gud. Han sände ju Jesus för att kalla, inte för att förfölja. Han sände Jesus för att älska, inte för att döma. Korset blir en radikal omvärdering av vad som är starkt och svagt, vad som är stort eller litet. I en värld där våldet tycks segra tvingar korset Jesus efterföljare att upptäcka någonting som är större. Jesus teg, tog emot och bad: Fader, förlåt dem, för de vet inte vad de gör. Genom Jesus som gick i döden har genom den makt att skapa nya världar. Jesus som dödades på korset visade sig vara den som var sann och rättfärdig. Alla andra flyr. Pilatus som representerar världsmakten sviker när folket ropar efter Jesu död, trots att han anar att han är oskyldig. De judiska ledarna konspirerar argument för att få honom dödad. Lärjungar flyr och ger upp hoppet. Den enda som finns kvar är Jesus, den som korsfästes. Han bejakar en död och frivilligt går in i den som alla andra förtjänar. I Jesaja 53 så kan vi läsa: Det var våra sjukdomar han bar, våra plågor han led, när vi trodde att han blev straffad, slagen av Gud, förnedrad. Han blev pinad för våra brott, sargad för våra synder. Han tuktades för att vi skulle helas. Hans sår gav oss bot. Vi gick alla vilse som får, var och en tog sin egen väg. Men Herren lät vår skuld drabba honom. Vi hamnar i mörker. Och när vi är där så finns Gud där. När våra liv fylls av ångest och när vi är där så finns Gud där. När vi sitter fast i grupperingar som inte vill oss väl så finns Gud där. Just där är Gud och vill visa på en väg ur som består av kärlek, fred och barmhärtighet. Jag tänker att vi som kristna, som kyrka och som enskilda får påminna oss om eller be Gud visa oss den korset är konfrontation mellan två totalt olika riken. Tro inget annat än att den kampen mellan olika riken fortfarande existerar. Det händer fortfarande idag att världsmakten sviker när folk ropar. Vi ser hur konspirationer och konspirationsteorier ökar med ganska hög hastighet. Och misstron mot andra är hög. Människor som ger upp hoppet och flyr. Vi kan ana det i våra egna liv och vi kan se det i större grupper. Och mitt i allt detta så finns fortfarande en kvar. Den korsfäste guden, Jesus som bejakar en död och går in i den som alla andra förtjänar.
Herre Jesus Kristus, Guds son, förbarma dig över mig. Hjälp mig och hjälp oss att ana ditt rike och våga förlita oss på den väg som består av kärlek, fred och barmhärtighet. Hjälp oss att visa på ditt rike genom dem vi är och genom din kyrka. Låt oss be tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma och låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket och din är makten och äran. I evighet. Amen. Låt oss be. Tack Jesus för att du var villig att dö för oss, trots att du var utan synd och skuld. Du tog vårt straff på dig. Din kärlek till oss är så oändligt stor. Fyll oss Herre med tacksamhet till dig. Vi vill ta emot allt vad du vill ge oss i frälsningen. Vi ber för många människor i vår närhet och i vårt land som upplever ensamhet. Hjälp oss att vara tillgängliga och villiga att ta kontakt. Vi ber också för Ekumeniakyrkan i Långared i Alingsås kommun som är med i vår bönekedja.
Vi ber för deras konfirmandarbete, att det ska fungera bra även om man måste träffas över nätet. Ge inspiration både till ledare och till konfirmande. Vi ber i Jesu namn. Amen. Så vill jag säga ett hjärtligt tack till alla de som har medverkat. Och så till slut får vi ta emot välsignelsen. Ta emot Herrens välsignelse. Herre välsigne dig och bevara dig. Herre låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herre vände sitt ansikte till dig och ger ut sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.